Då tänker jag be Charlotta Kronblad komma upp. Kronblad. Vem är du, Charlotta? Jag säger väl samma som Johan. Jag är en gammal jurist som... Jag jobbade tio år ungefär som jurist innan jag började forska på digital transformation. Så jag har doktorerat på det på Chalmers och nu är jag forskare på Göteborgs universitet. Härligt. Mm. Du har ju skrivit om en väldigt personlig erfarenhet i, i den här antologin. Det här handlar om våren 2020 där Göteborg för första gången använde en algoritm för att placera barn i skolan. Och det gick ju, blev ju väldigt galet helt enkelt. Mm. Berätta lite, vad var det som hände? Nej, men det var ju eh, precis som du säger, 2020. Göteborgs stad är försenade med besluten. Man använder en algoritm för att vara rättssäker och likvärdig och placerar då barnen i enlighet med en felkodad algoritm i enlighet med då, eh, fågelväg istället för gångväg. Och eh, de flesta då som har varit i Göteborg någon gång vet att det går en stor älv genom stan och det som ser nära ut på kartan är inte så nära i verkligheten. Så det blev ju att många fick väldigt långt till skolan och många kunde titta ut genom köksfönstret på en skola som de inte hamnade på. Och så och dina initiala tankar när du insåg vidden? För jag gissar att det tog ett tag innan du förstod hur stort det här problemet egentligen var och hur ja, många familjer som drabbades? Precis. Min son var väl en av, dem, i en av de klasserna som, som drabbades mest av det här. Så att vi, jag snubblade över det här fallet kan man säga, på grund av det. Och hans klass spreds ut på åtta högstadieskolor över hela stan i olika riktningar. Så ganska snabbt så förstod vi, okej, okay, här måste någonting ha gått fel. Det här måste varit en maskin som har fattat det här beslutet, för så konstiga beslut skulle liksom ingen människa fatta. Eh, men sen så blev det ju ännu värre när vi började inse att nej, men det är inte bara vi som bor här det här har drabbat, utan de här felen har fått multipliceras och fått dominoeffekter över hela stan. Så att det var ju flera tusen barn som var drabbade av de här felaktigheterna eller olagligheterna då, som var inprogrammerade i koden. Och Du drabbades ju som din familj och du som förälder och samtidigt är du, jobbar du med det du gör så som jurist. Alltså var det, hur var det för dig att hålla isär rollerna i det här? Jag vet inte om jag lyckades hålla isär dem så himla bra egentligen, men ämen, vi drabbades ju och fixade ju till våran sons placering. Men precis som som Johan sa här, så här när det är ett offentligt system så är det väldigt många som drabbas och här uppmanas man då att Ja, sök individuell rättning. Gör en individuell överklagan. Och det finns ganska många föräldrar i Göteborg som kanske inte har språket som kanske inte har viljan att gå upp mot ett myndighetsbeslut. Och att då tycka... Eller jag tycker det är en konstig inställning att den typen av systematiska fel ska rättas av individuella ansatser av föräldrar. Jag tyckte det skulle ske en systematisk rättning. Och då insåg jag att Ja, men jag har ju kompetensen. Jag förstår att det här har gått snett och jag är också jurist i och Jag kan alltså överklaga det här själv och jag kan göra det dessutom som en del av ett forskningsprojekt. Så då tänkte jag, men då, då gör jag det. Då, då stämmer jag Göteborgs stad och ser vad som händer när en algoritm hamnar i domstol och blir föremål då för en laglighetsprövning. Kommer domstolarna rätta till den här? Kommer någon hållas ansvarig? Kommer någon liksom rätta till de felaktiga besluten för Göteborgs barn? Och i din text så, så pratar du ju, eller beskriver du hur svårt det var för dig att få tillgång till algoritmen. Det handlar om be bevisbördan här. Den lades ju på er föräldrar. Mm. Berätta, vad, hur påverkar det att inte ni fick tillgång till algoritmen? Nej, men alltså Jag förlorar ju då det här målet eh, och i domslutet så står det att ja, men, det är upp till dig som sökande att bevisa vad den här algoritmen innehåller. Och jag hade ju i tjugotal mejl försökt få ut den, aldrig fått den och istället lämnar jag då in som bevisning 70-tal sidor med, med analyser av faktiskt utfall, alltså berätta. 100 barn som hade sökt skolor i Majerna som bor i Majerna placeras på andra sidan älven på Lindholmen mot sin miljö. Eh, och De puttar undan hundra barn till en annan skola och så vidare och så vidare. Så det var liksom matematisk statistisk analys av utfallet. Eh, men domstolen tyckte då att ja, men det räcker inte. Vi måste veta eh, vad vad algoritmen innehöll och det tycker jag. I, Dels väldigt konstigt att man inte använde i så fall sin undersökningsplikt som förvaltningsdomstol. Men, men det, det gjorde man inte. Så att det, bevisbördan föll på mig och det är omöjligt att fa faktiskt bevisa det här. Bör bevisbördan vändas? Ja. <laughs> Ledande fråga. Ledande fråga. Ja. Nej, men det, det tycker jag absolut. Och det, det är viktigt det med bevisbördans placering, tänker jag. För att Vi, vi säger så mycket att ja, med transparens och förklarbarhet, det är viktigt med transparens. Men om vi istället skiftar bevisbördan så blir det inte lika viktigt att få ut. För man ställer också ett väldigt stort, det ett stort ansvar på den enskilda medborgaren som då ska kräva ut en algoritm och sen också kunna förstå algoritmen. Det är mycket rimligare att den som faktiskt använder en algoritm ser till att dokumentera att den är laglig och ser till att den är laglig. Och Det är väl en av delarna som handlar om att det ska bli enklare som enskild individ. Eh, finns det andra saker du tycker att offentlig förvaltning och myndigheter bör tänka på när man implementerar den här typen av system? Vad behöver man förändra? Ja, jag tycker dels att man tar ansvar för det man gör, och alltså gör konsekvensanalyser, och riskbedömningar och så vidare, men också att vi måste ha en större acceptans för att det faktiskt blir fel ibland. Mm. När vi befinner oss i teknologins framkant så måste vi vara ödmjuka, och då måste det få gå fel. Det ska inte behöva vara så att man skyddar upp varandra eller att det finns en rädsla för att exponera om man gör fel så att myndighetspersoner hellre mörkar än att faktiskt berätta, för då blir det som nya lager av blackboxing eh, som inte handlar om att teknologin är så svår, utan det att det blir en för, förmörkningsmekanism. Och det tycker jag är viktigt att vi kommer bort från det och accepterar fel. bra. Eh, och lagstiftningsmässigt, vad behöver hända där? Uh, ja, Bevisbördan behöver vi placera om, men det är ju mer praxis, kanske. Uh, men jag tycker vi måste instifta någon typ av möjlighet att överklaga kod. Alltså När vi har infört det här nya systematiskt beslutsfattandet behöver vi också ha en möjlighet att systematiskt komma till rätta med felen. Och Då måste det gå att laglighetspröva kod så att det inte bara ska vara individuella överprövningar. Jättebra.